Hej och välkomna. Idag har vi Cecilia Wikström som har bjudit in Siavosh Derakhti som har grundat Unga mot antisemitism och främlingsfientlighet. Berätta först lite snabbt vad det är för något. Ja, det är en ideell förening som jag startade 2011 för att bekämpa antisemitism och främlingsfientlighet just i min, framförallt i min hemstad Malmö. Och varför jag då startade var på grund av att det fanns ett stort, eller finns fortfarande ett stort judehat i just Malmö. Och som var ett stort fokus och många judar flydde från Malmö. Och då kände jag att jag som är uppväxt i Malmö, det är inte okej. Okay. Det är inte acceptabelt. Då ska inte jag acceptera att någon jude ska känna sig otrygg just i Malmö. Och då är det vår plikt, allas plikt att ta det ansvaret. Och jag växte upp med en barndomsvän som var just jude. Mm. Och Cecilia Wikström, du har bjudit in Siavosh. För att du är i egenskap av vice ordförande i arbetsgruppen mot antisemitism. Hur jobbar ni här mot det här? Egentligen så kan man säga att vi jobbar med att kartlägga hur det ser ut i medlemsländerna när det gäller antisemitism. Och nu har vi haft faktiskt attacker, terrorattacker med dödlig utgång både i Bryssel och i Köpenhamn och i Paris. Och väldigt viktiga rapporter som har tagits fram, till exempel av byrån för grundläggande rättigheter i Wien. Och den visar att vad som sker i Malmö är helt egentligen världsunikt. Unikt i EU och nu unikt i hela världen. Därför att där är framförallt unga judiska personer, tjejer och killar, jätterädda för att visa att de är judar. Och i ett EU där det tillhör de grundläggande rättigheterna att tänka, tro, tala, tvivla, publicera sig fritt. Där måste man få vara den man är och visa vad man tror på eller vad man inte tror på. Det är en grundläggande rättighet och därför är den här rapporten så jätteviktig. Och därför är det som Siavosh gör i Malmö precis ett sånt bästa exempel som, på sånt som sker runt om i Europa som jag som politiker måste lyfta fram så att andra kan i andra länder vet att så här gör man i Malmö, så här har den här killen gjort och fått med sig andra för att de inte ska behöva uppfinna hjulet en gång till. Och idag har vi haft det här seminariet och det blev jättebra. Det var ju överfullt, välbesökt och det var rekordmånga kollegor till mig som kom. Det brukar ju aldrig vara så där många, men idag har vi kungen här så det är väl därför. Men det du gör är att du sammanför unga muslimer och judar. Och hur yeah. Går du till rent alltså för, det jag gör framförallt först och främst är att jag föreläser runt om i hela Sverige. Och inspirerar och motiverar ungdomar. Både pratar om antisemitism, främlingsfientlighet men också om min bakgrund och min story. Där jag växte upp med min romska barndomsvän och min judiska barndomsvän. Och hur då jag var muslim i Sverige. Och det som vi gör också då, det är framförallt att vi har de här ungdomsambassadörsgrupperna där vi utbildar unga ledare. Där de träffas 12 gånger i veckan, både tjejer och killar. Och det som är fantastiskt det är ungdomar från hela Malmö liksom. Och då träffar de oss för första gången. Och sedan då så bjuder vi in judiska ungdomar som får komma och träffa våra ungdomar. Och första gången får träffas någonsin. Och det är som ett stort problem framförallt i Sverige eller i samhället eller Europa eller Malmö. Det är framförallt att många ungdomar, om vi tar det muslimska, en del muslimer ungdomar, det är att de aldrig kanske får träffa någon jude. En del judiska ungdomar har aldrig fått träffa någon muslim. Och då är det viktigt att få mötas för första gången, prata och samtala och bygga broar. För jag tror på möte med människor. Så de här ambassadörerna, de är en slags matchmakers. Yeah. Och det är jättebra. Det är precis det vad jag tror på. För när man öppnar sig mot varandra och lär av varandra och man berättar hur livet är, då ser man att egentligen är man rätt lika när allt kommer omkring. Man drömmer samma drömmar, man vill ha samma framtidsplaner, yeah. Man vill bli älskad och man vill bli respekterad och man vill vara omtyckt, yeah. När man är ung. Och det vill man oavsett om man är muslim eller jude, så vad du gör är jättebra. Vi ser att intoleransen ökar i samhällena, och det ser du framförallt, men vad kan man göra på EU-nivå? Ja, vi gör ju det här då. Först har vi haft byrån för grundläggande rättigheter som har gjort den här rapporten. Vi har startat den här föreningen, eller vad ska man säga, det blir ju som en förening för det är ju inget utskott. Det är en arbetsgrupp här i parlamentet som är helt frivillig för ledamöter att vara med och det är jättemånga som har gått med. Och vi tittar hur det ser ut i medlemsländerna och kommer med förslag på hur man kan göra för att vi vill också vara med och handfast bekämpa det här. Det räcker liksom inte att man skriver lag som vi gör här. Man måste också se till att ordet blir verklighet på något sätt.
Så kommissionen var ju där idag också och de kommer att komma med en handlingsplan som bygger på den här rapporten som jag nämnde. Och de passar på direkt. Det var också så fränt för att de direkt bjöd in dig att vara med i höst på något evenemang som kommissionen ska göra. Så att man kan ju säga att du har ju tagit det med storm på den här enda dagen som du besöker oss. Och det är väldigt kul. Men ska man vara allvarlig en sekund så visar det ju att behovet är enormt. Och människor, politiker, experter, lärare, socionomer, vem du vill. Ingen har lösningen, men alla kan ha ett verktyg i verktygslådan som tillsammans gör att vi kan få många verktyg att bekämpa det här. Men innerst inne tror jag ju att det är precis det som du pratar om. Det är egentligen kärlek och tolerans, det är det som är nyckeln på något sätt som kan mjuka upp det med allra mest hårdfrysta hjärtat. Upplever du att politiker gör tillräckligt? Tuff fråga faktiskt. Alltså, en del gör ju något, absolut. Och det, jag vill främst tacka Cecilia Wikström att jag fick komma hit till just i Bryssel och till EU, för det betyder mycket. Och som du nämnde att jag fick hålla mitt framträdande och det tog dem med storm och det gjorde att jag får komma även till hösten som blir inbjuden av EU-kommissionen. Och det som är också fantastiskt är att det ska tydligen vara jättestort. Det kommer vara EU-parlamentariker och det kommer vara ministrar från hela från Europa. Och då får jag vara med helt enkelt och påverka just i EU. Och då har vi bevisat även idag att en individ kan göra skillnad. Och därför vill jag tacka dig som politiker och verkligen bjuda in mig. Och det är viktigt att politiker lyssnar på civilsamhället och på oss medborgare också som inte är politiker. Men att vi alla behövs. Föreningslivet, näringslivet, politiker, tillsammans behövs vi. För vi kan sitta och klaga på, ja men det är föreningens fel, det är politikernas fel, det är hela samhällets fel, det är näringslivets fel. Men visst, det är allas fel. Men det är därför vi också är det ansvaret att vi tillsammans ska bygga Europa till möjligheternas kontinent liksom. Mm. Och det vill jag tacka politiker. Europa som möjligheternas kontinent och det som du gör med att utbilda, för det är ju en utbildning på ett sätt, det är en mötesplats som du ger till dem, men det är också en utbildning i vad det är att vara människa. Och det är väl det, den skolan som vi alla går, vad är det att vara människa och hur är man medmänsklig mot varandra och hur visar man tolerans och respekt mot varandra. Och de här ungdomsambassadörerna som nu finns i Malmö, men också tror jag på flera håll, eller kommer på flera håll, de ska också komma hit. Jag ska bjuda hit dem, de ska se vad EU är för någonting och vad parlamentet gör. För det är inga vattentäta skott mellan du som utbildar andra och som verkligen visar en väg att gå och jag som politiker. Vi har samma börda på våra axlar, nämligen att se till att den här världen och den här kontinenten blir lite bättre. Och att ungdomar får växa upp i ett samhälle som är tolerant. Men de som sitter och kollar på det här klippet nu då, som vanliga medborgare och medmänniskor. Vad kan man göra som en helt vanlig person som inte egentligen är så engagerad? Att börja ta ansvar, börja agera. Och förstå att, som jag nämnde, att en individ kan göra skillnad. Och jag tror, som du nämnde, jag tror också på det här med att kärlek, det övervinner alltid det onda. Så det man kan börja med, det kan vara allt från sociala medier, man sitter på Facebook, man ser något kränkande eller något som inte är okej. Man kanske går in och skriver att det var inte okej. Eller någon som lägger upp något med kanske någon konspirationsteori, att man också tar markering där. Och så allt litet är ändå någonting, det är ett steg. Och att jag sitter här, det är ett steg för mig att vi går mot rätt riktning liksom. För vi kan fortfarande, visst det finns mycket motstånd och vi kan sitta här och klaga och säga allt är inte perfekt. Men jag tror på att om vi får stöttning tillsammans och bjuder in varandra så tror jag vi kan tillsammans göra den skillnaden. Och det var fantastiskt att få sitta i det rummet. För det var för mig en dröm att få komma just från lilla Malmö och komma hit till Bryssel och få sitta med här och verkligen få göra min röst hörd och få vara med och bygga helt enkelt. Och för mig känns det ju lite grann då som att EU, ibland i Sverige säger ju ungdomar inte minst, ja men EU det är så långt bort och ni sitter i stora hus och det är det och det. Idag kände jag så här, nej det är inte alls så. EU det är du och jag och 500 miljoner till liksom. Men vi kan göra det här tillsammans. Jag kan säga så, efter jag varit här i EU och sett och träffat människor och ätit på restauranger. Då är det väl nog så har jag börjat tänka, om jag någon dag kan bli politiker, då blir det här inne. Bra, bra! För det här, jag känner det här man gör skillnad. För du vet, allt som händer i EU, det händer också i vårt vackra Sverige. Så det här inne vi gör skillnad för just för 500 miljoner medborgare.
Tack så jättemycket för att du kom och lycka till. Tack Cecilia Wikström. Tackar. Vi ses imorgon igen med Marit Paulsen och Cecilia Wikström. Hej!